sees my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Sveriges bästa fotbollsspelare i år hit. Det bästa säger det. Andreas Ramqvist. Och tomten kom också. Så det blev både tomten och granen samma kväll. Och ta med barnen. Ta med barnen, för det kan bli något spännande till barnen också. Det vet man inte, tomten kommer. Nu Hasse, lämna ordet till dig så får du ta över dem här. Kväll. Ja, det är inte lätt att ta över efter Christer Farnvik, men han har fått gå in och idag. Vill du sitta? Nej, man känns att man kung då. Det är jag på golvet. Jag skulle egentligen börja med att presentera dig på ett hyfsat sätt. Men vi har bestämt att göra det på ett annorlunda. Du ska få möta några enstaka killar som du har spelat VM med. Jaha, oj då. Den första, 1970, Claes Kronqvist. Oj, oj, oj.
över denna till Claes ett tag och så, så han igång diskussionen nere emellan vad som hände 74 kanske. Det är så det är också. Vi får väl se. Ja, vi får väl ha en dialog. Ja. Ja, första gången jag träffade på Ronny var ju naturligtvis inte i VM-sammanhang, för man börjar ju inte precis i VM. Liden pågrupp i Stockholm mötte han åtskilda gånger i Djurgården, och sen har jag försökt att kolla. Jag har gjort en del målbåda, men jag vet inte hur många. Jag vet ett i alla fall. Så. Jag kommer inte hem, det kan stämma. Du har förträngt dig. Jag förstår det. Jag förstår det. Nej, men det var inte med så sent som, ska vi säga, 72 var det inte med, va? Jag är inte med 73. Jag var 15 år i allsvenskan från 60-60. Ja, det är 80, så att, men just den matchen 72. Ja. Jag har kvitterat 81. Det gjorde jag. Ja. Ni ledde med 1-0. Det gjorde jag. Ja. Tryckte jag in dig i matchen som jag brukar göra. Men jag tänkte på den matchen, ska säga allsvenskan då, 16, 72. Kommer du inte ihåg den matchen? Nej. Ja, det kan inte stämma att vi gjorde inte mer för beslutet. För. Nej, då, man möts två gånger på den. Ja. Mm, ja, Emma som jag minns med förskräckelse. Ja, det är man har kul om man nämner alltså. Att vi fick stryk med 8-1. Ja, det var inte den du menade då. Nej, faktum det. Har du också förtänkt det? Det är så många sådana man har. Ja. Ja, det är en av de svartaste minnen mot Djurgården, annars var det kul att möta Djurgården. Nej, jag tror inte att vara med. Nej, det måste ha varit på 70-talet, så. 81. Nej, det var 72. Ja, men då var jag i Landskrona. Du var i Landskrona, ja, det är därför kommer jag. Men annars har du klarat det bra. Jag var ju inte känd för att vara så snäll mot målvakten. Men det minns jag inte att jag har trumlat. Nej, men jag hade mer fördelar för jag är så jävla snabb också. Så. Jag får komma med motståndarna på mig så här allt. Jag vet inte många vill göra så här, nu ska jag klippa när han kommer. Men det gjorde alla, jag försöker hoppa undan hela tiden. Så jag klarar mig helt mycket från skador. Jag vet hur många målvakter som Claes var där och hoppade på. Men det är dumt att utmana ödet. Nej, jo, visst har jag tacklat många målvakter. Det har jag, men de flesta klarat sig så bra. Det hör ju till jobbet, så att säga. Mm. Så att, och den här målvakten, jag kan säga, under VM-samlingarna så ibland så hade man ju skottträning, bara för att bevisa liksom att han var hyfsat duktig. Så den här mannen, la man upp bollen från 17 meter och bakåt, det var där inga spelare emellan, så gjorde man icke mål på den mannen, från 17 meter. Och då kan jag säga att personligen så sköt jag rätt så bra. Jag hade bra stekt vrist och sköt sådana riktiga sådana tvättelinor. Och det skulle stött sådana. Men de skulle man inte göra på Ronny, för de läste han hur rätt som helst. Men jag hade ju fri sikt, så det måste man ta med. Men kom ihåg detta nu när ni ser fotboll här hemma. Det är fri sikt för 17 meter. Och de som inte tar om dem, jag räknar när de är i kass. Nej, jag säger det är okej, vi hade ju mindre bra. Vi hade ju bollen var annorlunda förr, eller hur? Den var lite... Ja, den var nog lite mer fart. Ja, lite fart. Kraftig den. Ja, den wobblade lite så. Ja, den wobblade 1970 också. Ja, det gjorde han. Det var det, och så var det en annan väderlek då. Det var det. Jag tänkte tänk på att gå förbi, men han hoppade 8-9. Och det är något liknande ännu mer. Ja. 1970, det här var 68-1970. 70 var det. Jag tänkte, nu har du haft detta i 47 år eller vad blir det? Ungefär detta trauma. Absolut. Jag tänkte jag skulle lyfta... Jag har skrivit av mig i boken. Har du det? Nej, jag tänkte också jag skulle lyfta ett trauma för mig. För det var ju så här att jag spelade högerback i den matchen och... Dominique heter han, va? Kommer fram 5 meter utanför straffområdet ungefär och... Jag har 17 meter. Nej, det var längre än 17 meter. Det försöker jag inte. Och jag kommer fram för att täcka skott lite och sådär. Och så, det är ju ett sådär husseskott som jag har. Och så vänder man sig. Och så är det mål. Men jag har sett det här på YouTube. Och jag
Jag tar det på mig. Jag borde ha slidat och gjort mig stor. Jag hade aldrig kommit fram till dig. Jag hade tänkt på det faktiskt. Gå in på YouTube ser du alltså hur kass jag är. Vänta upp den när jag pratade om den där. Det var egentligen inte ditt fel. Nu är det så här, va? Lite överraskningarnas kväll för er. För att det är så här, va? Att det kommer ytterligare VM-kompisar. Och de är från en klubb söderut. Men det är faktiskt, hör och höna. Det är fyra stycken målvakter från Malmö FF. Varsågod, grabbar! Karin Andersson, Ingmar Erlansson och Staffan Kappel. Ja, vi hade rätt tänkt att bli någon bra på sig. Men då hade ju nog upprepat sig, så det är bättre att vi håller tyst när den andra pratar här nu. Men sen kan ni gå in här och in och ta fram liknande episoder som Krona nu gjorde. Kan vi börja med dig, Ingmar? Jag vet inte om vi kan vara tysta på det. Nej! Egentligen tänkte jag faktiskt att de som är lite äldre får börja, så att jag släpper över lite här. Så kom jag sen. Ska först lyfta av. Men då tar vi ett tapper för han var åt som mig. Kanske i det här sällskapet är du ens. Bland med fetarna i alla fall. Ja, komma ihåg med Ronny, det är inte så svårt. Vi har ju spelat rätt så mycket ihop, inte minst i landslaget. Men det jag kommer ihåg egentligen, det är naturligtvis att man har gjort mål på Ronny. Det är du också. Ja, det är ju många, alldeles för många. Men jag kan gissa hålla med honom, för detta är 1967 och på Malmö stadion. Och jag är ung spelare precis som Ronny. Och har varit i ett anfall och landat över kortlinjen. Så jag är alltså utanför planen. Och står där och väntar, och det har varit tilltrassad situation. Och Ronny som vanligt tappar bollen. Jag går fram och tar bollen och så gör mål. Och domaren blåser mål, och jag blir väldigt förvånad själv. Ronny blir lite irriterad också på mig. Och börjar skälla på mig. Jag säger, vad fan, det kan inte jag hjälpa dig. Det här är vad jag gör när jag gör mål. Så att det var ju lite pinsamt kanske. Men lite grann den matchen, en annan sak som var fantastiskt där egentligen. Det var ju att Nacka Skog spelade. Och vet du resultatet? Ja, så vi vann med 7-8-0. Ja, han hade lite tur också. Lite tur med ribbandet. Jag vet, 4-2 var det. 4-2 var det. Ingmar Svahn sköt i krysset av ribban. Ja. Då låg där uppe. Bollen studsade nacken på mig. Det var lite konstiga mål. Men jag kan säga det med Nacka Skoglund. Ni kan tänka er. Ta lite bit. Kanske inte så mycket med Ronny, men det är roligt att vi har spelat med och mot Nacka Skoglund. När vi gick ut på matchen så sa alla till mig, vad ni än gör, låt han inte slå en tunnel. Så, det första han gör på mig, det är slå en tunnel. Ja, glömmer aldrig. Så lycka till. Ja, det var bra. Ja, vi tar det. Första matchen vi spelade ihop, kommer ni ihåg det? Det måste vara den juniorlandskan. Ja. Finland. Nej. Nej, okej. Ja, det var det kanske. Jag tänkte på Kassel i Tyskland. Ja. Där har vi Borgö. Ja, det är samma. Ja, man hör att det är lite dement där. Kommer inte på 60-talet. Ja, precis. Långt tillbaka till. Men det är samma här med Ronny. Och Maja, som 16-åring då, Kärlingekille, så fick jag debutera i juniorlandslaget och då var hon redan etablerad allsvensk spelare, debut på 70 mot Danmark. Och sen dess har vi ju spelat faktiskt i
Ja, ja, det är landslaget. Det har vi gjort. Juniorlandslag, ungdomslandslag och vi träffas med lite jämna mellan oss och käkar lite ärtsoppa och sådär. Och lite kamratföreningar. Ja, precis. Det är äldre då. Så det är härliga minnen här på det. Det är alltså det mesta är ju fantastiskt positivt från Ronny. Men vi har ju, eller jag har ju tillsammans med Staffan också en sån här rysare. Vi mötte Holland på Råsunda. Ja, ja. Och efter VM då? Efter VM 74, ja. Och vad blev det matchen? 5-1. Det skulle bli revansch för Holland då, för att spela någon gång. Och så blev det 1-5. Och Staffan och jag kommer ihåg den matchen väldigt väl. Och kanske du också. För Staffan och jag utbytar i halvlek. Ja, där hade du inte så mycket minuter av oss, men vi får nog titta när vi luktar. Ja, jag kommer ihåg, Kroff drog mig tre gånger innan lönbollen är med. Jag slänger åt sidan så drog mig en gång till upp igen och tre gånger. Vad är det för nej? Tänkte man få ett gult kort. Vi stod ju ändå bara skratta i halvväg, Staffan Åra, för att det var för nej. Och de hade en vänstersida där med Kroff, Rensenbrink och Van Hanning. Så ni som är lite äldre, det var inte mycket att göra. Här är min ordning. Åh, den kommer. Ja. Kommer keeper. Ja, jag har inte så mycket kommit ihåg fram till mig sen. Målvakten har umgås man egentligen inte på min tid. Man träffar inte dem. Det var träningen och matcherna, sen går man fram igår. De möter sig själv om att man träffar sig som går igenom blocken. Men jag satte då, jag får hitta någonting. Så jag gick igenom, jag har gjort 45 landskamper. Och 22 av dem har nu jag varit på pitchen tillsammans. Men så tittar man på statistiken då. 22 matcher, vi vann 10. Det var väl bra. Kryss 4 och förlora 8. Och det var den statsen av nu är det så här att du är världsmål. Men vad är det för 78 det? Då måste jag vara världsmål. Så tittar jag liksom på hur många gånger du höll nollan av de här 22. Och det var 7 matcher på nollan. Av de 20? 2. Men det var framför med motståndarna Norge på den tiden, Finland och Danmark. Så det var och Danmark och åka med de andra. De kom ut till Tallinn. Hade inte förmåga, utan Norge och Finland. Nej, men det har varit en rolig tid. Jag har faktiskt som Claes här då, han har varit inne på YouTube. Jag har sett vår match mot Brasilien, 78 år. Eller, ja, det är ju faktiskt jävligt bra om man gör så. Så du får ha lite kring. Något positivt. Thomas, i Gunnys dig också, eller? Vad du menar då? Nej, jag glömt dig. Han spelade ett lag som heter Kalsson. Jag vet inte om vi vann. Vi vann ju med det. Ja, han vinner sådär. Ja. Då kommer vi in sista köpet, så skrämmer det lite grann. Men sen en gång så var det jättekul också, vi var på turné 79 i USA. Och så ska vi möta Chicago, vad heter det? Jag spelade ett lag som heter Karlsruhe. Jag vet inte om vi vann nog med 3-0. Ja, han spelade där. Tjena. Men du gjorde något där, va? Jag gjorde ett för det, och det ja. Kommer du ihåg. Spelade han snabbt? Ja, men vi spelade på snabbt. Jag snackar om skjuter. Vi lirade på, kommer jag att spela på sån här baseballplan alltså, där det var så grus och gräs och grus och gräs. Jag har varit med maken alltså. Det kan ha varit en stort sett på den tuben. Alltså. Det måste ha varit något sånt. Nej, det är som Roland eller Staffan sa, jag skulle ha gjort mål på det. Ja, det är inte alla som har gjort det. Ja, men det är kul då att ni vill komma här ikväll. Muntra upp mig. Så innan vi jag drar igång så tänker jag du har väl någonting som han inte har som jag har en grej som
Det är klart distanserad här, Ronny, va? Ja. Men du ska få titta på en sån kör. Du får bara titta på det, va? För du kommer aldrig få mig att ha haft det heller, va? Det kallas en allsvensk guldmedalj. Och alla vi som är här från... Alla vi som är här från... Och jag tror att det var massor med stjärnor på bröstet. Jag tror det var tyngre. Claes har ju inte fått också från Djurgården. Ja, men det är fantastiskt att spela den. Men du kan ju få gärna känna på den lite kväll. Jag har det. Jag har massor av sådana där. Men du kan ha den i kväll. Ja, det är fint. Jag har faktiskt inga kuppgård och sånt där. Va? Jag har inte... jag vill ha två C-sägar i från två Svealand och sånt där. Men sen har jag två stycken kuppgård. Sankt Eskuppen. 1963 och 65. Jag skäl inte alla som har det. Alltså, eftersom han nu har en sån så tänker jag att jag måste ta med den här tröjan nu som är så jävla ungstrig. Så här har vi två stjärnor på den alltså. Så att jag är ju yngst också. Så att, för mig då, det här gänget då, en generation före mig kan man säga. Så att 1970 så kommer jag ihåg den där bollen som kallade in där under. Alltså. Tänk att alla kommer ihåg den. Och det var så hur ledsen det var det. Sen var det faktiskt så att 4 år senare så tågluffade jag runt i Europa och vi var faktiskt på en av Sveriges matcher då mot Jugoslavien tror jag var och då var det okej. Okay. Det är faktiskt lite roligt också för att då var jag 15 år och tågluffade och då var de här gänget mina stora favoriter. 4 år senare så fick jag då nöjet att spela tillsammans med dem på, i Argentina. Så det är min connection med Ronny mest faktiskt som supporter och som med slutet fick jag då chansen att spela med det. Men det var en massa starstruck som man kunde liksom inte riktigt ta till sig. En sak är jag dock fullständigt klar över att han har många positiva sidor. Han är en fantastisk världsmålvakt kan han säga och det får vi väl nästan ge honom. På det. Men det är en sak som han definitivt inte är världsmästare på. Jag hade ju chansen att få med i VM 78. Och då ska man ju fixa en massa grejer innan och man ska välja ut saker och sånt. Och då fanns det spelare i landslaget som då blir ansvariga för vissa saker, bland annat då att välja utrustning och sånt som vi skulle ha. Och jag då 20 år gammal och det var några andra killar till va? Och när vi då öppnar upp den här vägen då som vi ska ha med oss med träningsoverall och allt sånt så ska man ju också ha kostym. Och jag hade inte för min liv kunnat tro att Ron Hellström som då var med i spelarrådet var så begeistrad i sammet. Så att när vi öppnade den där vägen, jag och Hasseborg var då tillsammans med henne, så får vi oss livschock. Alltså där dyker upp en ljusblå sammetskostym med rosa skjorta till oss 20 år gamla. Alltså, han kommer definitivt aldrig att bli en stilikon. Ja, vi tänkte så. Syns vi på plan så syns vi utanför. Ja, vi tänkte så. Jag kan berätta en annan grej i Mexiko. Jag kommer ihåg det. Då hade vi någon jävla kakuniform, alltså det var en sån här grå, eller beige, brun, vad det var. Och till det en jävla tropikhjälm. Och för att få ner den jäkla hjälmen fanns det gångjärn bort, man fick fälla. Och den stoppade ner, alltså. Kommer du ihåg det? Ja, jag har den kvar. Fäta bilen och sånt. Nej, den var inte vacker den heller. Nej, den var inte vacker. Nej, jag ber om ursäkt, för att det var ju 3 till i spelare. Ja, just det. Ingen av några stilikoner kan man säga. Det var din bakom in på det här med Nacka och han glömmer man ju aldrig va? Och jag hade också förmånen att spela ihop med Nacka i Stockholms landslag. Vi mötte
östtyska landslaget. Jag spelade vänsterback och han vänsterytter. Och ja, vilken lirare alltså. Och jag var väldigt offensiv i min roll som försvarsspelare och sånt. Och Branna stack jättegärna på kanten och var någon som stack och så hade han väl två eller tre runt sig. Och då som försvarare va, så tänker man, så stannar man upp. Och så kommer han loss och så låter Klasse, vad gör du så? Och det, han var en så fantastisk lirare, så, men östtyskarna, och han hade den här med sig också, östtyskarna, de sköt. Och de sköt, de sköt över, de sköt tiden om och hejsan och svejsan. Till sist så gick Nacka fram till en av de östtyska spelarna, så knackade han så på axeln och sa, du, Lufthansa. Tack för att ni kom hit och hedrade Ronny. Och sen går vi vidare. Men ni har några platser här som ni kan se. Ibland utkör. Nej, ni vill ha det kvar efteråt också. Faktiskt att han hade MFF som moderklubb, men enligt alla andra så är Hammarby tydligen. Men i Wikipedia står det att du spelar ungdomsfotboll i MFF. Ja, jag jag vill ju inte det egentligen, men rätt ska vara rätt. Men jag var ju tränare, försökte komma med i pojklaget. Det var tre på den tiden, Staffan, var det va? Om jag minns mig så jag såg, han hette John Andersson och Arne Månsson, tror jag, de killarna som tränade där. Och att det var en lång kille som sprang där också, nu måste ha varit du, Staffan. Nej, inte det. Ja, det var tur det också. Men jag kom inte med, för jag var rätt liten i växten på den tiden, när jag var 12 år, 11-12 år. Så att, nej, det blev inte det, men det var klart, det var ju en slag på den tiden. Gick och tittade lite på IFK Malmö också, med att de var ju allsvenskan också. Så man såg varannan vecka Malmö och IFK och varannan vecka Malmö efter så. Och du såg då Krishan och ja. Tor Svensson? Exakt, det var ju fina keeper då som ja. Var på den tiden. Och Tor, sen kom ju, efter Tor kom Nisse Hult, tror jag. Och det var någon emellan kanske där. Bertil Svensson var som heter. Jag kan inte vara tidigare. Väldigt tidigt. Men han har varit med också. Han har varit med också. Han är yngre än mig, så du vet. Men när du lämnar jorden här Krishan och Tore stod så fanns det en annan Svensson också. Ja, men det var ju han från början då som jag hade som idag, 58. Carl Oskar. Ja. Så att den här bilden togs i på en sommarstuga, kan du säga det. Vi tog dottern till Kalle Svensson här, och jättekul. Och så sitter eran son här också. Det var 1978 där. Ja, det var det. Ja, just det. Ja, precis innan, jag var på vägen från Tyskland hem till Stockholm som hade gjort upp med den här grejen här. Fantastiskt fint, roligt. Varför var Hammarby självklart var det när du kom till Stockholm 62? Ja, det var väl så att jag hade läst om den klubben i någon tidning innan vi flyttade upp. Att det fanns inte bara tre pojklag, det fanns kanske 10 pojklag. Jag tänkte att jag kan få chans. Morsan ringde upp till en kille som heter Christer Melander och frågade om det fanns en, om jag skulle komma dit då. Och då blev det så att dagen efter så fick jag komma dit i det hela gänget och kolla på mig när jag kom på tunnelbanan och skulle spela mot Enskede IK där va. Och då var man inte så kaxig ska jag säga. Som skåning kom upp och öppnade munnen där och jag är för en jävla kille där. Men
sen den dagen faktiskt så blev jag ordinarie i alla lag jag spelade fram till jag stack i Tyskland, så det var ett bra val. Det är kul. Så nej, men det var villigt verkskäl liksom att jag fick, när jag kom upp liksom fick jag. Kanske rätt klubb också, klasser där, jag vet inte om. Det var Djurgården och AIK också, men det var lite längre att åka. Ja, det var ju viktigt på den tiden också, när det var cykel som gällde väl den mesta tiden. Absolut. Du var ganska ung när du debuterade i Allsvenskan. Mm. Men innan dess har ni kvalat också. Eller var du inte med i kvalet? Jag var med på bänken. Om man nu kunde säga vad man var på bänken, vi fick ju aldrig hoppa in ändå, 66. Och Bosse här som var målvakt i Gunnarstorp var med, så han såg mig på bänken om 66. Det var ju stora filmer på det. Ja, just det. Nej, det var ju så här lite dramatiskt, för att vår ordinarie målvakt Sven Lindberg, som var min målvaktstränare också, men han hade fått ett skott på tummen, så det var väldigt så här om man skulle spela. Och då måste man bestämma innan här som jag skulle, man kan inte byta. Fick du byta spelare på den tiden alls? Kanske, jag vet inte om det var 12 mars 66 år kanske. Ja, byta kom ju 66. Man fick inte byta keeper, så fick man byta så för om inte man var 12 år som keeper. Och det var ju på de här, vad sa man, de här slanghögarna. Ja! Kom här och där och vi runt Gunnarstorpsplan. Jag tror det blev 1-1 i matchen. Är det Bosse? Det är 1-1 va? Ja, och sen blev det så här att sista matchen skulle avgöras, för då skulle vi möta Holmsund i Norrköping, avgörande match. Och Gunnarsson hade väl Saab. Och det bara klickade i anslagstalen, det gjorde 1-2-3, för det var farligt nära då va. Skulle vi då, något av lagen i Stockholm har eller i Norrköping har förlorat, då hade Gunnarsson gått upp också. Och då var det en viss här Skoglund med igen i det här gänget, och Holmsunds kille Gösta Nordahl, också en gammal kille, glömmer aldrig det. Det var väl ungefär en halvtimme kvar då när vi visste då att skulle någon av lagen förlora så skulle Gunnarstorp gå. Det här är hemligt alltså igen. Så Nacka sa till Gösta, vi går upp eget få här och med oljebollen på mitten bara och hjälp oss. Och det är fan inga killar som kommer här, man har ju vårat mål och så här. Så det blev jättehett. Det väcker dem inte upp. Och Gunnar så vet jag, de var ju galna alltså. De måste ha sagt, nej inte, det gick inte rätt till. Vi såg det på tv. Ja, vi såg det på tv, ja. Och du maskade. Ja. Och så gick det tv på den tiden. Ja, har du nämnde Holmsund, det var den enda gången de var uppe. För ja. Att vi hade Malmö en bra vecka. 67 var ju Holmsund. Och de mötte Malmö på Malmö stadion. Och de ville byta en spelare va. Och domaren lät spelet fortsätta och fortsätta. Sista och spika. Låt dem vara 12. Men då gammal var du när du debuterade i Allsvenskan? Nu var jag 18. 18. Och jag spelade bland annat här inne på Olympia. Det är rätt ovanligt för målvakt. Ja, de hade väl ingen annan antagligen. Jag fick den, det var så här att vår ordinarie då, Sven Lindberg, han skulle, fick ett anbud till USA. Och blev proffs där faktiskt. Så att det är en plats ledig för mig igen, som har varit hela min karriär egentligen. En plats ledig så jag kunde komma fram, och det blev det nog. Det är klart att, jag har alltid sagt, varför jag blev landslagsmålvakt, tack vare att jag spelade i Hammarby. Faktiskt. Jag hade så jäkla mycket att göra varje match. Jag har poäng i den. Så när jag kom upp och spelade bara på hösten, men det hade redan åkt ur. Jag tror jag fick 10 poäng på de här 22 matcherna. Och här inne i Kogolund, jag fick stycken 200 mot Helsingborg. Det var Bosse Johansson och Jimmy Danen som var med. Och Roffe Nilsson, Landskrona. Det var inte så att man fick 4-5-0 i baken varje match nu. Alltså. Något av dem var ju säkert mitt mål, men det var så många vändningar så det liksom kollade inte på det. Du har ju varit väldigt klubbtrogen också genom åren. Många år i Hammarby,
ja. Många år i Kaiserslautern. Gjort en match i Sundsvall. Ja, det var också cuptävling. En match där. Jag vill inte lämna dem. Det blev så att jag fick inte fortsätta sen. Det var bara en match. Och det innebar ju också att du fick en avskedsmatch i Kaiserslautern. Som enda kriterier för att du inte skulle på det egentligen, det var att du inte var tysk med på. Nej, precis. Det var det. Och det måste ju vara en jävla... Jag fick ju hejsa upp med att jag kunde nämna tyska, så ja. Jag gick på det också. Det måste ju vara att den är att hejla upp det tydligt. Nej, det var fantastiskt. Resetmark kan man ju säga. Man har 35 000 pars och sånt där. Ja. Och jag hade förmånen att bjuda in ett rätt så bra lag faktiskt, med svenska spelare också. Och så var det fem världsmästare med också, Beckenbauer, Settmeier och alla andra också. Så att, nej, det var fantastiskt, det glömmer man aldrig. Ja, du nämner Settmeier. Han, jag har ju kollat boken, skummat den, men jag har ändå hittat lite kornor. Settmeier, han har ett citat i boken att han var jäkligt klar att inte Ronny var tysk, och då hade han aldrig stått i tyska landslaget. Med tanke på hans kvalitet så var det ju bra. Men han stod faktiskt före mig i landslaget. Alltså, det sa han i tv-sändning i ett program. Och det är klart, det är ju väldigt smickrande som en del. Jag mötte han första gången 71 på Ullevi. Då vann vi med 1-0 faktiskt. Så då var han inte så... Han sa... Fråga människan, du hund, skräk inte med en bok, jag har räddat ett par månader. Så att han var lite sådär, men fortfarande vänner idag, det är jättekul. Sen har jag också läst i den här boken att du hade en speciell supporter. Mm. En nuna. Ja, just det. Kan du berätta lite om det? Ja, hon dök upp också och tittade på mig 74 redan, i Düsseldorf faktiskt. Och jag var 15 år gammal. Och fattar tycke för mig. På något konstigt vis. Och sen hade hon berättat sen att hon ville gärna besöka det land jag kom ifrån. Jag vet inte varför hon tyckte jag var så här. Men, då kom hon till Landstena. Och började praktisera i klosterträdgården där på Birgitta systrarnas område där. Och kom, år kom tillbaka till man var 8-10 och frågade mig, vill du bli nunna då? Det är 8 år man har sin prövetid. Och det ville hon då. Och sen då så gick tiden. Och sen 25 år i kloster så får man en viss promotion av systrarna. Och då fick jag ett brev från abbedissan. Och en av nunnorna får vi kanske skriva en cigarr, för vi har en väldigt trogen supporter till dig i klostret. Och det stod sen i vandrarhemmets folder där, där vi har en nunna här som heter syster Monica. Hon är väldigt supporter till Sveriges land som hon har varit förrättad och jobbat. Och ja, det kan vi göra så. Men så tänkte jag så här väl bakom att vad kul att se hur ett nunnekloster är invändigt. Jag tänkte att jag åker själv dit och överräcker att grafen står med mig på sent. Och jag och min fru åkte dit och det var väldigt hemlighetsfullt. Jag fick ju inte synas då. Hennes familj hade kommit från Tyskland och en massa vin och allt möjligt. Och de skulle ha dem efter. Så sen på morgonen så skulle jag ha den här ceremonin i klosterkyrkan. Då satt jag längst bak. Och då började han med prästen och sa, ja, vi vet hur intresserad du är. Och en svensk målvakt, hon är helst. Ja, jag vet inte. Han sitter där borta så helt lossande rödben och tittar på mig. Och sen kom vi fram, han har gjort en massa grejer till henne. Han har gjort en stor prinsesstårta med två mål i. Jag är ena sidan och nunna i andra. Skön massa, gav inte hon. Och sen på kvällen då så hade de en gemensam fest där. Jag visste att nunnorna drack vin, va? Nattvarsvin, men inte så här vanligt med sällskap. Det var hopp. Jag gissade nog, skål liksom. Sen klockan 9 då så, nu ska vi ut och spela fotboll, så hade dissan då. Det gick ut i klosterträdgården. Där hade de gjort upp sådana här stolpar. Där stod nunnan då,
Han hade kronan på huvudet. Jag sköt en sån här handboll på henne som jag gjort en målvaktsstraff. Och hon slängde sig och kronan på huvudet. Fantastiskt. Det skulle ni ha upplevt det. Jag besökte henne ett par gånger i kloster faktiskt. Och hon har faktiskt fått skicka min bok förra veckan med indikationer. Ja, fantastisk grej. Mycket, alltså helt otroligt. Att vara med om en sån grej. Hon är verkligen min största supporter. Och ni åkte borta? Ja, det gjorde jag faktiskt. Straffområdet sa han. Fortsätt. Ja. Ska vi kanske prata lite om din bok? Om min bok, det är så här att det är ett tidsdokument kan man säga. Att, nej, det är ju, alla här är säkert intresserade av den. De vet ju hur viktigt på den tiden kan man säga. Allt möjligt med fotbollen, att fotbollen kom ju i andra hand egentligen. Man hade ett jobb. Det var viktigast. Skulle man flytta på sig så var det frågade man först att vad kan jag få för jobb eller sånt där. Man kunde inte jag kunde inte leva med en fotboll i Hammarby eller sånt. Och vad vill man med för att man bara kunna det kanske på den tiden lite grann. Så. Men kontrakt, vi hade inga kontrakt i Hammarby. Så vi sprang och jagade kassören efter varje jäkla träning. Han hette Libran, vi kallar honom för Libran. Och att vi vill ha pengar. Vi fick 200 spänn för allsvensk match och sprang efter honom. Du fan, jag har mina pengar. Jag har inte spelat derbyten och sånt. Så man fick inga pengar ibland. Men så satt, fick man ju dem i handen. Visste inte hur mycket man hade fått det. Man skrev inte upp hur mycket jag har. Men så kom ju, var ju tvungen Hammarby lämnade inte skattemyndighet att jag hade fått kanske 4 000. Ja, så kom en jävla restskatt på 1 000 till jul. Ja, för fan vad det är. Så det, och vi hade ju inga bankkonton, ingenting. Det var cash alltså. Det är ingen svis, det var cash på. Så att det var ju mycket sånt på den tiden att det var helt otroligt. Och som sagt, man hade jobbat med viktiga. Va? Och, men det blev ju mer och mer. Va? Sen slutade jag gå till Tyskland sen. Och, det blev ju andra grejer där. Ja, det var så, men man tittar på just hur man hanterade pengar. Så. Jag har hört en bra historia om din fader. Börje och Stellan Nilsson. Stellan var redan i Genua. Och Börje kom ner. Så sa han, vi får gå upp efter en träning och få vår lön. Så de gick upp. Och Börje kvitterade ut. Och det gjorde Stellan också. Så sa han, gick därifrån så sa Stellan, nu går vi och fika så delar vi på min lön. Ja, men det kan vi väl inte göra. Jo, jag har redan fått mig innan en gång, men de var en jävla kola. Det var sant. För det hade inget mycket in i det, absolut. Då vet du. Några andra trevliga grejer i boken som du vill framhålla? Nej, jag vet inte vad han har trevliga nu. Det står på baksidan i boken man kan ta. Nej, men det har ju varit vad kan man säga, genom de här åren. Vi hade ju en jeansfabrik där till exempel att tillverka jeans. Det har haft lite sådana små grejer där med också som vi sålde. Då. Men jag var ju med här till olika, nu har jag lite vin som jag håller på med i Sverige. Det är för äldre då naturligtvis. Så att man får dricka vin. Men det gick inte under karriären. Så. Men sen ska jag med sig där. Man kan väl säga, vi känner ju också igen, vi hade ju mycket, vi hade vunnit en match, det var inte så ofta, vi var glada när vi vann och så här. Kan vi tala om det var i Göteborg till exempel, att Sarskatt med 4-0 mot IFK och så där. Sen var vi på Palen sen efteråt och kom in på Palen, ja då var det en liten gråt i lagledarna, en till tränaren där, när de kom in och så här. Och vi spelare så kommer fram på den tiden så var det kultur med många klubbar att man fick tid till att dricka en snaps i maten. Eller? Det var liksom inget som man hyllade om då. Så sa klubben så här, jag är glad att idag så betalar klubben bara 2 snapsar. Och sen en till, han vet inte, så betalar vi en kronor, jag får gäster för att ni betalar. Så
så var det på den tiden. Så det är ett dokument på vad som händer idag. Idag är det ju en helt annan mentalitet inom idrotten än det var förr. Men det ligger mycket i det att man... Det var ju mycket det var amatörer på det hela. Vi hade ju liksom... Jag kunde ju fordra att vi skulle göra bra matcher och sådana naturligtvis. Men hade vi 2-3 sven och vunnit en match vad det gällde sen. Och ha ett jobb istället. Ja. Så det är ett annat perspektiv. Så det är den, dit av det dokumenterar jag i boken också. Så att, kanske de unga som inte har varit upplevt på den tiden, som det var på den tiden när vi verkligen... Kanske vi kämpade lite, vi kom till centralen. Spelade bortamatch i Göteborg, åkte 11 med tåget till Stockholm, kom klockan 7 på centralen. De som kunde käka frukost, sen jobbade man från 8 till 5 och sen var det träning klockan 6 hem på kvällen. Så kanske inte 5-6 gånger i veckan som idag var det, kanske 3 gånger var det. Så att... Men vi hade jättekul, eller hur? De som inte var med också kanske. Är det någon i publiken här som har någon fråga att ställa till Thomas? Jag har en. Kan du ha det så? Jag har denna. Du har spelat många år i Tyskland. Ja. Yeah. Har du varit beroende i Tyskland? Vänta lite. I något annat land än Tyskland? Ja. Nej, det har jag inte gjort. Jag vet inte, på den tiden var väl så. När jag kom dit i Tyskland så var det liksom alla keeperna stationerade i. Alltså, de bytte sällan faktiskt i olika klubbar. Men jag fick ju ett anbud innan VM78 och få spela i Cosmos New York. Då hade de försökt att lära ihop. Det var Beckenbauer och det var Cruyff och massa andra killar som var världsspelare innan. Då sa du nej till det? Då sa jag nej till det, för jag tyckte jag hade inte gjort min landslagskarriär färdig, kan man säga. Det var innan VM78. Alltså, man uppfattar, nu gör man inte det kanske i ligan, att man är någon... sista man gör och sen lägger man av, men på den tiden uppfattades det så där, går man dit, ingen som vet om man spelar nästan här. Ja, det visste man inte i Tyskland heller, i Sverige heller när jag spelade i Tyskland. Det var ju, de gånger de nämnde någon svartvit kamera och filmer och sådär. Så fick jag ringa in ibland till tips extra så här. I halvlek var det, vi spelade Bundesliga 3:30. Jag ringde in 4:45 till Lars-Gunnar Björken i Göteborg. Live då va? Vad står det? Ah, vi ligger under med 1-0. Jag får se, jag ringer tillbaka efter matchen. Jag sprang in i tränaren, men gjorde det. De hade det, fick upp det i tipset. Men den kontakten man hade med, och det var ju sänd. Där var journalisterna kom ner och gjorde reportage. Men det var aldrig i livesändningar som det är idag. Det var lite annorlunda. Tack, du hade en fråga. Hur vet du det? Jo, det var ju roligt att höra. Jag hade faktiskt förträngt det här, Ronny, att du stod 1967. Med 2-0 till HIF här uppe. Då hade vi ju andra året, det första året, Inge Danielsson som var en stor stjärna här. Vi hade väl Svander och några väldigt bra spelare ytterligare. Sen 69 kvalade vi ju. Och alla trodde väl att vi skulle gå upp i Allsvenskan, men vi förlorade rätt stort mot Örgryte här. Så hade vi Hammarby borta. Stod du där då? Mm. Ja. Men det var inte det jag skulle säga. Min minnesbild från 1985. Jag vet inte om du kommer ihåg matchen på Olympia. Du stod i TV-laget och HIFs veteranlag med många gamla stjärnor. Framförallt en som... Kommer du ihåg målet? Ja, jag vet ju, Hasse Persson. Ja. Att du satt och han håller på att spika. Jag gjorde allt för att jag behöver inte ta det. Nej. Det var ju, Hasse var ju då 20 år äldre. Ja. Han var 56 år. Och du var precis i slutet av karriären då, till slutat nere i Kaiserslautern. Och jag tror att jag har inte sett, jag har ju sett alla HIFs matcher sedan 1946. Men jag tror aldrig jag har sett ett så fint mål som Hasse skott från uppemot 40 meter mot Statena kurvan. Och Ronny som var en fantastiskt fin målvakt var helt, kan jag säga, helt chanslös. Nästan. Så Hasse Persson, Claes Kronqvist, du spelar väl med Hasse i Landskrona? Ja, jag debuterar med honom. Ja. Det menar jag är en av Sveriges absolut bästa spelare genom tiderna. Och jag räknar in alla så säger närområdet, både i HIF och i MFF. Någon bättre spelare än Hasse Persson har jag aldrig sett. Du skulle ha en bättre proffs i Italien men fick en svår skada, så det blev ju aldrig något.
Ja, men det var ju kul, Ronny, att du kom ihåg men, målet. Men jag frågade om vi gjorde... Det var det enda målet var till det här idrottsmuseet. Ja, det var det. Det var det? Ja. Vi spelade till. Absolut. Man har med bidraget från början. Och det var ju Kalle, men också Kalle Svensson. Han stod ju på andra dag. Ja, absolut. Jag vet inte om vår Ja, det var bara en sak här, Ronny. Jag vet inte om du kommer ihåg detta, men Kaiserslautern var ju ett riktigt storlag på den tiden. Och jag kommer ihåg en match där ni hade enorma problem att slå en division 4-klubb. Jag vet inte om du kommer ihåg, men ni var på träningsläger i både i Simlångsdalen. Ja, just det. Tallhöjden. Och på den tiden var slutet av 70-talet, då när engelsmännen var här som tränare och de hade vunnit lite guld. De körde en extrem offside-taktik. Och jag vet att ni vann, tror jag, till slut med 1-0. Och de var vansinniga här. Det var någon som hette Hannes Bongarts. Ja. För att ni sprang offside gång på gång på gång. Och liksom det var den här, de flyttade upp till mittlinjen i princip. Stämmer. Jag vet inte om du kommer ihåg det. Absolut. Ja. Ja, det var ju blamage på våra sida kanske. Ja. Istället var fan för spelningen. Nej, det var rätt så. Det var Simlångsdalens division. Ja, division 4. Gamla division 4 i för sig. Så att, det är väl division 2 nu ungefär. Ja. Var du med också eller? Ja, jag har spelat mot Simlångs. Jag spelade i den serien. Va? Men jag var där tittade på matchen då. Okay. Och det, ni hade ju ett sånt världslag då, så det var lite kul. Ja, ja. Ja, det kommer jag ihåg. Ja. En av mina svarta minnen. Ja. Ingen av Malmögänget och Landskrona-Klas som har någonting mer att tillägga? Ja, det är bra för dig. Ja, vi är för dig. Kan du berätta lite om min son? Erland. Vad sa du? Erland. Ja just det. Där han, tyvärr fick han ju sluta för 10 år sedan. Oj. Han hade ju korsbandsskada och en riskskada. Så att han var på väg att bli proffs också men det gick inte tyvärr. Så att han fick utbilda till civilekonom istället. Men det är inte fyskam det heller. Ja. Jag vill passa på att tacka dig då. Ja, alltså, jag tackar. Hit och vi hoppas att han har haft en massa böcker nu här. Om vi kan få dem signerade. Ja, man vill överraskning på mig faktiskt. Va? Man vill överraskning att få hit så många kitlar. Va? Ja. Så man inte har fått chans att träna dem också. Vi har kört ett pass. Vi har Egels här inne. Ja. Ja. Här tycker vi ger det här, Roland. Sen träffar ni honom där borta vid bordet och kan signera de som vill köpa böcker. Tack så mycket för idag. Jag står nu in på skitas. Jag har aldrig helt i min karriär. Det är så jävla.